Hej, hej, hej allihopa! Nu är Doggy tillbaka med en ny video. En till vintervideo. Det är så sjukt kul att sitta och spela in dem. Ja. Och nu ska vi se snön igen. Alltså, jag dör. Det är så fint. Ja, det är otroligt fint. Ja, jag älskar det här vädret. Det är otroligt tjusigt. Alltså, ser ni? Härligt. Härligt med lite vinter och snö. Nu blir det en till video om vinter för att jag tycker det här blir... Annars blir det för lite. Ja, här är snön här ute. Alltså, där. Svinhärligt. Ja. Ja, vad tycker ni om vintern? Kommentera det så jag vet det. Ja, det kommer komma ännu mera vintervideos. Det kommer komma vloggar. Det kommer komma videos när jag pratar om sån... Lite äventyr om sån... Och allt har ju redan kommit lite och det är så sjukt. Jag är glad och stolt över det. Ja, det kommer komma mera. Yes, jag lovar. Ja. Ja, men idag på morgonen så kom det ingen... Så kom den god morgon-videos. Men jag hoppas den uppe för nätverket var väldigt struligt igår. Ja, men för mig idag. För att jag sitter och spelar här på onsdag, men den är uppe på torsdag. Ja, för det kommer massa vintervideos nu framöver. Vi kan få se snön igen. Jag dör. Det är det bästa årstiden. Ja, men då får jag önska, då ska jag bara säga en sista sak. Gilla och kommentera på Maria och se på vinterinklockan och vinterdela. Så missar ni alldeles nu. Man behöver inte tycka om vintern, men jag älskar vintern. Jag tycker det är mysigt och härligt. Och allt och det. Yes, vi hörs i nästa video. Glad vinter!